Trots att jag var i chock när jag såg de här hemska bilderna från Israel så visste jag också vad tutandet och firandet handlade om när jag hörde det i Malmö. Som en Malmöbo som ändå brottats med frågan om antisemitism importerad från Mellanöstern så visste jag direkt att här hade vi människor som firade den här hemska händelsen genom att gå ut på gatorna och offentligt visa sin glädje över att judar mördas av Hamas-terrorister. Och detta chockade inte mig alls. Denna attityd som finns bland många som invandrat från arabländerna där man hyser ett hat mot judar, men där det hatet är så starkt att man även kan fira att judar mördas. Den attityden har funnits länge bland allt för många araber i Malmö. Jag tror att liknande värderingar finns i andra storstäder i Sverige bland en viss andel av den arabiska befolkningen. Kanske inte alla går ut och firar, men de ser fortfarande judarna som sina fiender. Och jag måste nog hålla med interpellanten att det är dags att göra en markering. Det handlar bland annat om att göra en markering om att de ska inte ta hit sina krig från hemlandet. Om dessa människor i sina hemländer hade någon form av konflikt så finns det inte någon plats för den konflikten i Sverige. Men det handlar även om att på ett tydligt sätt markera att vi har ingen respekt som helst för deras unkna värderingar. Vare sig det handlar om hat mot judar, kvinnor, hbtq-personer, svenskar eller kristna, sånt hör inte hemma i Sverige. Det må vara så att i deras hemländer så sanktioneras sådant beteende av staten, men dessa beteenden är inte välkomna i Sverige. Och dessa människor som beter sig på detta sätt är inte välkomna i Sverige. Det är också viktigt att betona. Ni som har dessa värderingar, som firar att människor våldtas och torteras, ni är inte välkomna i Sverige. Och jag är glad att det inte finns skilda meningar om detta idag. Eftersom vi inte har en socialdemokratisk regering som behöver tillfredsställa en viss andel av sina väljare. Utan vi har en Tidöregering som arbetar för Sveriges bästa. Och då innebär det att på ett eller annat sätt utvisa utlänningar som har dessa motbjudande värderingar där man går ut och firar våldet mot judarna. Det är mycket viktigt att visa handlingskraft mot dessa grupper. Eftersom Sverige ska inte vara ett land som firar mord och tortyr. Och självklart blir det ju så att judarna i Sverige känner sig inte trygga om regeringen, precis som de styrande socialdemokratiska politikerna i Malmö, visar total passivitet när folk med arabisk bakgrund firar terrorattacker mot judar. Men dessa grupper som hyllar våldet kommer märka att när Tidöpartiernas lagstiftning implementeras kommer det inte finnas någon plats för dem i Sverige. Tack för ordet, fru talman. Tack för det.